Den här veckan har HKIG varit två gånger på Härnösands energimiljö med två olika nätverk. Igår var vi här med ekonomer och idag är vi med kommunikatörer. Och Fredrik, du som är värd idag, berätta, vad är värdet av att ha med ett sånt här nätverk för dig? Till att börja med vill jag tacka för att ni har varit här två dagar i rad. Det har varit jättekul och roligt att ha er på besök. Det stora värdet för mig är att få se alla handfasta tips och konkreta idéer och verktyg och program som vi kan använda oss av för att bli ännu bättre i vår kommunikation. Så det är mycket värt för oss. Ulrika, vad tänker du? Jag tycker nog att det är intressant med erfarenhetsutbytet och att vi ger varandra mycket inspiration. Erika, vad skulle du vilja säga? Jag tycker det är jättebra att få lite nya tips och lite nya infallsvinklar. Och så är det ju faktiskt jättetrevligt att få avsluta med en bit mat också. För det ska vi göra nu. Prata vidare, eller hur? Ja. Tack ska ni ha. Tack.